Vi åker limousin. Jag åker alltid limousin när jag åker till storstan. Och sitter här med alla mina fans och ser vad som händer här. Det ska bli spännande faktiskt. Vad ska vi göra i Torshälla då? I Torshälla ska jag berätta för dig och alla våra tittare om den här stadens 700-åriga historia och allt vad som händer i Torshälla. Vi firar ju nu idag. Det är ju stor... Varför tittar du på min snor, att det är snoren inne för? Du står och tittar på min näsa. Det är irriterande när intervjuaren tittar på näsa bara för att det rinner snor. Kan inte... Hallå? Hallå? Kan intervjuaren skärpas lite grann? Det gör väl inget om det ringer lite snor. Det är väl ingen som visar det. Det är väl inget... Ja då. Oj, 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 oj. Ska jag hjälpa damen? Nej, det är bra. Nej. Håll i kassen annars. Ska ni hålla kassen? Nej, nej. Tack ändå. Puss, puss. Det var en gammal tjej jag hade på 60-talet. Vi var ihop 1967 när vi firade 650 års jubileum i Torshälla. Nu vill hon inte veta av mig. Det var därför hon starkade mig. Hon satt här hela tiden och bara spanade in mig och tyckte jag var läcker. Och det kan man ju inte säga emot, eller hur? Nej. Nej. Som sagt, va. Får jag torka av snoret mot din mick? Nej. Varför det då? Nej! Nej. Nu är vi på Domus då, eller hur Walter? Ja, det stämmer. Ja. Vad ska vi ha här nu då? Här inne på Domus förstår du, här kan man handla allt möjligt inför 700-årsjubileet i Torshälla här idag. Man kan handla små saker, små ringar som man sätter i öronen. Du kan också gå runt i ring. Och du kan även lyfta på ena foten. Och du kanske kan vifta med en arm. Du kan även glo på den närmsta grannen. Och du kan även slicka på en glass. Lite roligt faktiskt. Nu tänkte jag gå och ställa mig där borta en stund. Okej. Hej då. Vad ska du göra nu då? Nu kommer jag förflytta mig tillbaka där jag stod från början. Det kändes inte alls behagligt att stå här. Men mycket trevligt att stå där borta. Okej. Nu står jag här en stund och diskuterar livets mening med dig. Vad finns det för mening med livet? Ja, Torshälla är en plats där man kan få lite mening. Och efter varje mening kommer en punkt som återförs av en annan mening. Som kanske kommer ett litet kommatecken och en liten bisats där man kan berätta om vad som händer. Här är det 700-årsjubileum. Här var det festligt. Tjoho! Vad glad jag är. Så, vart har vi hamnat nu då, Walter? Hej, hej! Hörru du, här har vi hamnat i en av Torshällas ytterförorter. Här bor nämligen urinvånarna. De som fanns redan för 700 år sedan. De har ett syende folk. De virkar och flätar och stickar. Och några har redan stuckit. Men de andra som är kvar här nu efter 700 år, de har byggt läger här. Här va? Här är någonting som man också kan kalla för tandtråd. Det kan man använda. Och då är det brunt från början. Så det som du får ut mellan tänderna,
det syns inte på den här tråden, för den är redan brun. Okej, okay, då. Ser det, va? Ja. Nej, tack. Och här har du då de här urinvånarna som ligger här utslängda och inte har någon som helst tillflyktsort. De ligger här på det här stampade jordgolvet och har det trevligt. Jag ska visa lite grann. Det är inte så högt i taket. Okej, okay, nej. Man får max vara 1,60 här inne, va? Ja. Torsela. Vi prisar denna stad, Torsela, som idag fyller 70 år minst. En upplevelse för alla i hela världen kommer hit åkande för att fira. Vi kommer ha en eldspel här. Jag har tändstickor med mig i kassen. Och jag kommer tända eld på några av buskarna här runt omkring. Och tillsammans så ska vi dansa runt busken. Och värma oss från elden som en symbol för kärleken till våran stad. Torsela leve, hipp hipp, hurra, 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 hurra.